Vi har nu en liten stund för att reflektera över detta, inte över fingrarna så mycket som ämnet i stort. Och då ska vi få hjälp av Maria Rönn som är första vice ordförande i Lärarförbundet och gymnasielärare i svenska och historia. Hon befinner sig i Västra Ingelstad här i Skåne. Hallå Maria! Hej! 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 Vad roligt att vi kan se varandra på det här sättet. Vad är dina första tankar om det som Kristina precis har sagt? Ja, men till att börja med så känner jag ju mycket igen det Kristina säger. Det är ju så, och jag håller med henne, om att digital kompetens handlar om så mycket mer än hur man använder verktygen. Samtidigt så får man titta på den kontext som vi har i skolan och har haft under lång tid, där de digitala verktygen som vi har inte lever upp till de krav som man kan förväntas ha på dem. Där lektioner störs av kontinuerligt digitalt strul. Och där lärare ofta inte har tid att tillsammans diskutera hur man bygger lektioner för att stärka den digitala kompetensen hos eleverna. Och inte heller hinna kompetensutveckla sig själv kring de digitala frågorna. Så att jag håller med Kristina i det hon säger, men jag har också en känsla av vad det kan bero på att vi är där vi är. Ja, det här är ju lite en sån där evig lärarfråga. Nu låter jag som att jag liksom inte tar det på allvar. Tvärtom, jag tar det på extremt stort allvar. Men vi har ju pratat väldigt mycket om så att säga, arbetsron i skolan. De ständiga förändringarna som behövs i ett samhälle i förändring, men också som kanske kommer av politiska orsaker, är svåra att implementera, för att alla implementeringar av alla förändringar i skolan tar tid och det är brist på resurser. Nu vet jag att om jag frågar Lärarförbundet, behöver skolan mer resurser, så kommer ni väl alltid att svara ja. Men om jag ställer frågan så här, hur mycket kan vi genomföra inom de ramarna som finns idag? Nej, men man måste förstå att skolan är inte en separat del, utan det är faktiskt en integrerad del av samhället. Och det som finns i vårt samhälle måste också finnas och fungera i skolan. Och jag tror inte att implementering av nya saker i skolan behöver vara särskilt märkligt eller svårt eller ens särskilt omfattande i tid. Men man måste förstå att precis som i alla andra verksamheter och på alla andra arbetsplatser, så behöver de som arbetar i skolan, både lärare och elever, tid att sätta sig in i och att utveckla själva det som händer. Och det där är en del av problemet, att skolan, lärarna och skolledarna i skolan, som är den pedagogiska professionen, de involveras i väldigt liten grad när det gäller beslut om både vilka tekniska plattformar man ska använda, men också kring hur man ska använda dem och hur man ska bygga den här viktiga kompetensen hos eleverna. Så att det är oerhört viktigt att man, när man gör den här typen av implementeringar, man pratar med lärarna, med lärarprofessionen, som vet vad eleverna behöver. Och gör man det redan från början, så tror jag inte det behöver vara särskilt svårt och invecklat. Problemet blir när man inte lyssnar på lärarna och man tar en massa beslut som sen inte går att använda i skolvardagen. Kristina, har vi dig kvar här i samtalet också? Jag ser dig inte just nu. Nej, men jag känner ju, får jag säga något eller har du en fråga till ja, mig? Ja, säg gärna. Jag vill gärna också se dig om jag kan, men det får vi se det är, om vi kan lösa. Men jag hör dig i alla fall, kör. Det som är min tanke är ju att det handlar inte bara om den tekniken som ska användas i klassrummet, det handlar om också att prata om den tekniken som barnen befinner sig i den verklighet som barnen är aktiva deltagare i. Och hur lär man ut och ger dem en medveten kunskap kring det? Och där handlar det ju inte om vilka verktyg jag använder i klassrummet eller lärarens lärarprofession. Utan det handlar ju också om ett samtal som rör ett nytt stoff eller en livskunskap som vi behöver skicka med barnen. Och det är ju både små och stora barn. Vi kan ju tänka oss att de lär sig ändå. Och vi kan också tänka så här att ja, men jag behövde ingen tv-kunskap när jag växte upp, för att tvn fanns ju där. Men det är en väsentlig skillnad när vi har en teknik som vi hela tiden omger oss kring och som förändrar hela vårt sätt att leva. Då behöver vi också prata om hur den fungerar när den påverkar vårt sätt att leva. Ja, och jag tänker på att vi kanske ändå hade en del, alltså så här, jag vet inte om jag fick lära mig det i skolan, men jag hade i alla fall sådana så funkar det böcker där man förklarade hur mycket teknologi som vi var omgivna av fungerade. Så jag hade en ganska bra
ett bra hum om vad en TV är och varifrån bilden kommer, så att säga, också som barn. Nu var jag ju också ett sånt barn uppenbarligen, men det var liksom någonting som fanns. Men jag har inte alls samma kunskap ens om hur min egen mobiltelefon fungerar idag. Frågan är ju förstås, så att säga, vilket ämne är det här? Var passar det in i läroplanen? Och det är jag lite, genast lite orolig om. En annan som ser orolig ut är Maria, vad tänker du? Nej, men det är ju så, precis som ni säger, att vi måste samtala om det här. Det digitala är inte en annan dimension, utan det är en del i hela den värld som vi befinner oss i. Och naturligtvis så måste de exempel som vi använder i undervisningen vara relevanta och kopplade till hur verkligheten faktiskt ser ut. Och då är den digitala förståelsen naturligtvis oerhört viktig. Så att, men det går liksom ändå inte att bortse ifrån att de inte lärare hinner ha ett kollegialt samtal tillsammans om hur vi stärker den förståelsen för den digitala delen av vår omvärld hos eleverna, så kommer det inte ske. Och det är lätt att skoja om, och jag förstår att du nu menar inte illa med det, Johanna, men att vi alltid behöver mer resurser. Men faktum är att när man gör förändringar på den digitala, inte minst när man gör förändringar i den digitala delen som rör skolan, så är det mycket fina ord, det är strategier och det är höga ambitioner, men det är väldigt lite tid för att faktiskt prata om hur vi gör det här och att faktiskt lyssna på lärarna i det. Och jag håller fullständigt med om det, och jag vill verkligen inte låta som att jag trivialiserar det, tvärtom så brinner jag ju för det här, för att man blir ju så förbannad, om jag ska vara helt ärlig, över att vilken som helst organisation förväntas genomföra förändringar utan att tro att det också tar tid. Självklart tar det tid, och om man då redan har lite för lite tid från början, så blir det liksom, då är det ju väldigt svårt på individnivå för de som verkligen måste göra jobbet att ens motiveras att göra det här. Och då, man tar ju det från sig själv. Då blir det ju, särskilt i yrken där många ofta dessutom jobbar för att man har ett kall, så gör man ju det på sin egen bekostnad, och det är fullständigt ohållbart. Man skulle ändå hoppas lite att våra erfarenheter från i år, den här digitala liksom kallduschen, eller vad ska vi säga, stålbadet som vi har genomgått, skulle synliggöra mycket tydligare var vi befinner oss i kompetensen och vad som behövs. Är ni hoppfulla kring det? Men återigen där så har det ju varit fokus på tekniken. De skolor som övergick till digital undervisning gjorde det mer eller mindre över en natt, och det var väldigt snabbt fokus på att få igång plattformar, få igång så att det skulle funka rent praktiskt. Och lärarna fick ofta dubbelarbeta för att ha både klassrumsundervisning och distansundervisning per digitala media. Så det fanns inte heller där tid att verkligen ta de här samtalen. Men jag hoppas att vi kan lära oss, både av det Kristina säger och av det vi har sett under pandemin, hur viktigt det är att man inte bara kan använda teknik, utan att man också förstår. Vi har ju det i läroplanen, vi ska ha förståelse och förtrogenhet med det vi gör. Och det måste ju naturligtvis också gälla de digitala resurserna. En lite positiv sak med det här är att när man har liksom tvångsdigitaliserat på grund av coronan i andra sektorer, då har jag tyckt mig se i utlysningen av offentliga medel en lite större förståelse för att man också bara behöver tid till att tänka och planera. Så vi får ju hoppas att det också avspeglar sig i skolans värld. Men innan vi går vidare så skulle jag bara vilja fråga mig lite om det här avtrycket som digitaliseringen gör. Alltså att ett av målen också handlar om att undervisa hur digitaliseringen påverkar världen i stort. Och ju mer jag tänker på vad det faktiskt betyder, desto mer tänker jag det är ju i alla ämnen. Alltså då kan man ju inte, det är väldigt svårt att ens börja prata om den frågan utan ganska avancerade kunskaper i samhällskunskap till exempel och ekonomi och så vidare. Finns det idag en färdighet att tänka på världens system, inte bara de digitala systemen utan också de ekonomiska eller sociala systemen på ett sätt som man kan liksom sätta in det där digitala filtret på när man diskuterar det? Hur beredda är vi för systemtänkandet i skolorna? Maria? Ja, jag skulle säga att det finns, men inte i tillräckligt stor grad. Det behöver naturligtvis beforskas. Som allt annat som vi gör i skolan så ska det ju utgå från en vetenskaplig grund. Och vi behöver öva oss på att tänka just
att den digitala tekniken är en självklar del i allt vi gör. Vi har det runt omkring oss, vi har det som du säger i alla ämnen. Det går inte att bortse ifrån, det går inte att säga att vi löser det här genom att skapa ett nytt skolämne som heter digital förståelse. Därför att det ingriper i alla våra ämnen. Både som redskap men också som ett raster att förstå vår omvärld genom och för att kunna i nästa steg också påverka vår omvärld. Det handlar ju om det uppdrag vi har som lärare att liksom demokratiuppdraget, att våra elever ska kunna fungera i den omvärld som finns omkring dem. Kristina, vad tänker du om det? Ja, jag tänker att det finns flera saker som jag vill spela in på det. Jag tänker att dels så finns det vi har än så länge inte riktigt insett, tror jag, hur otroligt mycket den här digitaliseringen påverkar vår verklighet. Men barnen har inte förstått att den har påverkat vår verklighet, för det är deras verklighet. Så jag tror att det finns en glipa eller ett glapp här. Och det kanske alltid har funnits det mellan generationer. Men digitaliseringen påverkar det här glappet. Och där behöver vi som är äldre, ansvariga, jobbar i skolan, tänka att vi kan överbrygga det gapet och prata om den förändringen. Och utifrån våra egna erfarenheter och utifrån den omvärldsbevakning vi har. Sen är det ju så att jag jobbar ju på världens bästa ställe. Så att vi har ju en del sådana resurser som handlar just om raster där vi lägger på och ökar förståelsen för till exempel hur internet styrs. Så jag vill verkligen tipsa alla om internetkunskaps nya serie som handlar om hur internet styrs. Och där finns det en film som heter Är webben och internet samma sak? Och bara titta igenom dem. Det är 6 minuter av ditt liv. Och då får du en inblick av att det är faktiskt en väsentlig skillnad mellan vad webb är och vad internet är. Och bara att öppna den dörren får en att förstå att här finns det en verklighet som jag kanske behöver utforska. Sen var det en sak till som Maria sa. Hon pratade om det här med vikten av det kollegiala samtalet kring digitaliseringen. Även här kommer vi på stiftelsen att göra en insats för att främja det genom att ta fram en poddserie som är jättekort i formatet och som bara är en samtalsstartare för att man ska kunna lyfta samtalet. Men naturligtvis behöver lärare stöd i sin vardag för att kunna få möjligheten att föra det samtalet, precis som Maria säger. Det vill säga att det behövs resurser för att man ska kunna ha kompetensutveckling kring det. Och här kan förstås också skolorna spela en roll, även om det, vi förstår att det övergripande är den där återkommande resursfrågan. Men jag känner att det borde ju vara läge att äska, liksom kämpa för det här nu. Det är så himla viktigt och vi har ju liksom det känns som vi har ett handlingsutrymme också på grund av coronan här. Tiden drar iväg med oss, så jag tror vi kanske ska avrunda och jag säger bara tack för nu, inte adjö. Tack för nu, Maria Rönn, Lärarförbundet, och Kristina Alexandersson från Internetstiftelsen.